Hej allihopa, det var ett tag sedan nu. Jag är här med min kära vän Drew. Frågan är bara, var? Hej! Jag är på Starshine-rälsen, hjälp! Ja, jag står här still, jag är vid Jaspers pumpa, men jag kommer nog byta häst också. Så, jag tänkte först gå igenom lite här, för jag ser att de har uppdaterat här nu på nyhetssidan på hästanpassning. Står det detta om här. Nu står hästanpassning. Hej Starfam, nu kan du ge din häst en egen historia genom att välja dess ålder och kön. Hästanpassning. Nu behöver du aldrig mer leta upp notarien. Vad betyder det här? Notarien. Ja, upp notarien igen. En ny tid är här. Från och med nu kan du ändra din hästs ålder, kön och namn direkt i hästens karaktärsblad. Det är gratis att ändra din häst ålder och kön och du kan göra det hur många gånger du vill. Herregud, gratis. När det gäller att byta namn på en häst så är priset vanligtvis 135 starcoins. Men det rabatteras till 65 starcoins fram till 4 maj. Okej, det får man passa på nu då. Den här funktionen fungerar dessutom för alla hästar du har i ditt stall. Om du är intresserad av att veta vilken ålder och kön dina vänners hästar har kan du inspektera dem och se den här informationen också. Ålder och kön för hästar kommer inte visas i våra på Stars of Horses. Okej, men det kan man ju förstå. Så här är lite hur det ser ut. Hur man ändrar det. Det praktfulla sättet. Gör du redo att tävla i stil? Det praktfulla sättet passar bara det mest framstående ryttarna på Djurvik. Skaffa det i färgerna grafitgrått eller träkolsvart. Dessa sätt kräver spelare level 15. Du, den här ska se fantastiska ut oavsett vilka färger du väljer. Okej, ja, men det är ett nytt sätt som kommit ut. Det är en kavaj och lite sådant. Påminnelse, våra kaltecker och abalosa-hästar från generation 1,5. 1,5. Herregud, det är gamla. Det är gamla. Som just nu finns på Färdernas höstmarknad. Jag lämnar oss för grönare betesmarker. Det lämnar Djurvik i samband med onsdagsuppdelningen den 6 april. Så om ni vill ha dem får ni köpa dem innan dess. Ja, det var väl lite mer. Annars får ni gå in och läsa lite själva, tycker jag. För nu vill jag hoppa in i spelet lite här med Drew. Så, nu är vi i spelet. Och här får jag ett alarm. Du kan inspektera mig och kolla hur det ser ut. Ja, men det står också här. Så fort jag loggade in så fick jag så här, välkommen till Starsberg. I den här uppdateringen har vi förändrat karaktärsbladet lite. Nu kan du välja kön och ålder för dina hästar. Det gör inget om du ångrar dig. Du kan alltid gå tillbaka till karaktärsbladet och göra ändringar. Vi har också lagt till möjligheten att byta namn på din häst direkt vid karaktärsbladet. Vill du få en genomgång hur du fungerar nu? Vet du hur man gör det? Ja, jag har redan gjort det nu. Ja, men då hoppar vi handledningen här då. Så här har du, här har jag sitter på lilla Atom här. Och här har du som sitter på Carrot, okej? Okay? Ja. Och jag har ingen aning vad det är för kön, men jag är intresserad så jag spekulerar här lite. Okej, Drew. Drew har ingen kön, men hästen är level 15, en hingst. Se där. Jättejusig. Det står evig, efteråt, förstår jag. Precis, gå in och testa och lägg in på... Okej, hur gör jag det nu då? Båten. Men hur gör jag det? Du klickar på... På mitt karaktär? Din häst, ja precis. Du klickar där uppe på... På båten. Okej. Nu är jag inne här. Ras, isönsösta, det kan jag inte ändra. Nej, där, du namnet... Du bara klicka på namnet så kan du ändra, men det vill du väl inte göra? Nej, det vill jag inte. Att med ett sto. Och... hur gammal de är. Okej, nu förstår jag. Så du har en gamling med händerna där. Jag vet inte riktigt vad evig betyder. Jag tyckte det lät... Evig är att den är för evig.
den för evig för allt. Ja, jag ändrar till yngling, för det här är en yngling, känner jag. Så, nu har jag sparat. Ja, men jag känner lite att Artemy också lite så ynglig av sig, för jag håller på att levla henne nu och hon är lite busig. Så det passar bra. Ja, jag fick upp Carrot i level 15 igår, så att, jo, men det är fortfarande en yngling. Ja, fortfarande yngling. Ja. Får ändra detta sen. Men kolla, du har ju också påskliljan. Ja, eller hur? Den är så fin. Påskliljan som vi har här. Åh, jättegulligt. Ja. Men gud, vad roligt. Nu måste vi åka och ändra tsunami. Ja. Det måste vi göra. Men okej, okay, så helt enkelt det här med åldern då är ju inte exakt att man kan sätta att ja, min häst är 15 år eller så. Utan man kan helt enkelt man får helt enkelt sätta om den är liksom en yngling, alltså väldigt ung. Eller om jag åker till Morland förresten. Mm. Eller om den är liksom lite äldre, eller om det är en evig, väldigt tapper gammal häst. Eller, alltså, jag tolkar det evig som att den är liksom så här, typ som en jag är som aldrig åldras. Utan det är samma ålder alltid. Åh, herregud, det måste jag ju sätta på vår gamla klubbhäst. Ja, det måste jag, evig, absolut. Ja, herregud. Men alltså, jag går in i mitt stall och så bjuder jag in dig. Ja, gör det. Hur är det? Måste jag åka till mitt stall? Nej, men det var det inte. Så var det inte. Ja, jag behövde ju bara klicka här. Och så bjuder jag in och så... vi är inte i grupp heller, det var ju bra. Nej, du. Det blir att jag bara... Men... Jag tror att det inte var så många. Nej, det funkar inte. Jag klickade på okej. Okej. Klicka igen då, så går jag in i mitt stall. Okej, men... gå inte in i det stall. Alltså, för då kommer du inte in. Nej, men nu står jag utanför. Utanför, okej. Okay. Där har vi du. Där har vi du. Jag kanske bjöd in någon annan, vad pinsamt. Nej då, det gjorde du inte. Kom du ner? Nej. Nu bjöd du in någon annan. Nej. Snyft. Snyft. Nej, men okej, jag skriver någonting till dig. Jag skickar ett hjärta till dig. Så får du vara min grupp istället. Och så får jag bjuda in dig på det stället. Det är lätt att hitta dig då. Ja, det är det. Va, har du fler vänner? Några stycken. Ja, nej, men jag bjöd in dig till vän. Alltså. Så, okej, det är alldeles tydligt där. Okej, yes. Okej, bjud in. Jag kanske ska ta ut på gäster. Ja, okej. Det kanske jag gjorde. Det är inte konstigt att du inte kommer in i sån val. I'm waiting. Nu har bjudit in dig. Mm. Fick du något? Nej. Det kanske inte funkar längre. Ibland så... Åh, oh, gud. Det med uppdateringen. Vad störigt, alltså. Ja, okej. Okay. Här har vi, eller hur? Tsunami. Så, ja, men jag måste sitta på tsunami nu då. Går inte att köra... Nu går jag in i mitt stall och kollar på mina hästar. Ja, då var det där. Jag tänkte om man får inte upp något kort när man står framför dem. Ja, men jag tänker liksom om... Nej, för nu har jag hoppat upp på tsunami, så nu kan jag inte bara klicka här uppe på tsunami och... Så de är min sköthäst och hon är ett sto. Och är... Gud, när var de föddes? Alltså hon är väl typ vuxen, men hon är väldigt yngslig när det kommer till att vara en häst. Men hon är väl typ vuxen, skulle jag vilja säga. Tror jag. Ja, köp på vuxen då. Jag tar vuxen tills jag vet, för jag är inte säker.
Men jag är ja, typ så här. Men här har vi ju vad jag ursäkta, men här är du ju. Jag behövde gå in i mitt stall. Vet du vad jag stod faktiskt? Det roliga är att jag stod framför de här två och tittade och tänkte, vad är det här för något? Vad har hänt i mitt stall? Vem har gett mig två stycken Sneaky Dragons hästar? Okej. Okay. Så hoppade jag in här, för den här hästen har jag. Och så blackade jag ut och så tänkte jag, varför heter den Sweetie? Vänta, den har bytt namn. Vilken okay. Nej, men okay. Och det roliga är att jag inte ens funderade på varför det stod en islandshäst i gången när jag gick in. Nej, men gud vad roligt. Och jag märkte inte att du kom in. Nej, men du höll väl på med någonting. Nej, men jag höll på med sina namn lite. Okej. Dragonite är ju min gamla klippis. Den ska ju vara evig. Så den är ju evig helt och hållet. Och det är en hingst som heter Knight. Han heter Dragon bara för att... Ja, Sneaky Dragons. Så, Knight och en evig. Och sen har vi Pearl. Som är den nya, hur man ska säga. Nya, hon är väl... Vad ska man säga att hon är då? Men det är inte så, det är ju bara ett år sedan, eller vad är det? Ja, men jag menar, hon är inte så gammal. Nej. Hon är ju ett stor i alla fall. Men kör på yngling. Det retar mig lite att det står yngling. Liksom, kunde man inte haft unghäst och så här? Ja, men precis. Det skulle jag berätta att stå liksom unghäst. Och, alltså, evig är helt okej. Den... Ja, precis. Det är lite mer så här... Och vuxen och äldre... Men yngling, där, yngling, va? Alltså det låter som typ grodyngel eller något. Ja, men ärligt. Jag bara, okej. Okay, det som är lite knepigt är ju också att yngling är ju en ung man, alltså en pojke. Det är ju, så det är ju liksom... Ja, om man sätter upp ett stol är det ju jättekonstigt. Ja, jag menar det är liksom så här yngling. Gamla ord för yngling. Så här. Det är helt okej. Ungherre. Många, hon, ibland är hon en hingst. Så det är helt okej. Ja. Och så har vi ju Baby Dragon som jag har fått uppdela väl tidigare då. Det är ju vad heter det? Club Bonny. Detta är en liten black. Jag har fortfarande snöat in på yngling. Ja, men precis. Det är en liten vallack. Och det är... Alltså, den är ju definitivt en yngling. Bara för att den är inte ens 15 än. Och eller en grabbhalva kan man säga också. Jag kollar på synonymer. Okay. Ja, det var sätt! Ja, nej, men det är en yngling. Den, alltså, den är ju yngre än vad Pearl är, så. Ja. Men alltså, jag tänker starta stan. Den är ju uråldrig. Den är väldigt gammal. Den måste, antingen är den evig eller också är den gammal. Nej, den måste vara evig. Han har två huvuden. Har du sökt för det här? Vad har han två huvuden? Jag tror du får uppdatera din dator. Han är dubbelt så söt. Ja, han är dubbelt. Han är inte så fin. Ja. Okej. Okay. Ja, men och så måste det ju självklart vara att men Fate är, alltså jag kan se honom som en vallack. Fate Ace. Alltså, det känns inte som att han är en hingst direkt. Jag är här hos min startest i början. Alldeles i garderoben. Det är bara en sak. Jag klickade på Baby Dragon här. Och jag fick fram att jag kan hoppa upp. Va? Ja. Testa. Alltså, ska jag göra det? Ja.
Ja, men tänk om allting kraschar. Ska jag göra det? Ja, men testa. Okej. Okay. Nej, inget hände. Jag var vad synd. Det skulle vara jättehäftigt ju. Ja, det hade varit jättehäftigt. Klappa kan jag ju göra. Nej, jag ska se. Jag kan inte göra någonting med din näst. Jag kan bara gå igenom dem. Okej. Okay. Jag försöker borsta dem också. Nej. Leda då. Jag kan... Nej, då blir det nej, min. Det var din näst. Va? Va? Ja, det var mysko. Men kom och kolla på fint, det är så här, borta. Hej, jag håller på att klappa på alla dina hästar. Han är här, i början. Kom. Ja. Det ser väl ut som en vallack, typ. Ja, definitivt en vallack. För jag skulle inte säga, jag vet inte, det känns bara inte som att han är en hingst. Och den är typ evig, för den har ju varit med liksom många kirurgiska ingrepp. Det är bra. Okej. Okay. Lite så här som man ska klippa in, för mig står han här också. Här står Faithace. Ser du? Jag ser att du klappar på någonting, men jag ser inte Faithace. Okay. Alla dina hästar blir dubbletter för mig. Hoppa upp på någon annan, se vad som händer. Okej. Okay. Vad ska vi se? Vem mer ska jag... Alltså, jag har ju bara de här. Här har jag bara alla mina... Den är ju vid. Jag älskar den här hästisen. Åh. Alltså, jag tycker den är jättefin. Hon är ju så fin. Alltså, speciellt alltså det här. Så vacker är du. Ja, jag håller på att ta en bild som jag bara måste skicka till dig. gör det. Men jag tycker att det är Apocalypse. Det är sto. Mm. Och jag menar, hon är ju redan, alltså enligt historien så är hon, har ju hon redan drunknat. Så hon är ju liksom redan typ död. Nej, hon har ju drunknat och liksom typ kommit till liv igen. Hon är ju liksom typ en zombiehäst. Så jag menar, den är också typ evig. Ja, det tror jag. Ja. Definitivt. Väldigt spooky också om du kollar. Så jag har skickat en bild till dig nu. Ja, det måste vi söka på. Oh my god. Eller hur? Alltså, okej. Okay. Det där såg väldigt freak ut. Ja, det såg... Så att jag ser alltså båda varianterna just nu. Ja, men... Alarm, sluta! Alltså, gud. Jag tänker, kan jag göra så här? Så. Och så. Och så gör jag så. Och så gör jag så. Om jag är så ser ni kanske inte. Nej, du är inte alls det. Jag skojar bara. Men ja, den bilden var ju lite rolig. Du kanske ska lägga in den sen. Jag lägger in den som den här liksom ett thumbnail. Det kan du göra. Det gör jag. Ja, men det blir perfekt. Så kan vi stå här vid... Våra vackra drakar, så kan jag ta en bild på oss. Så, vi kollar lite olika håll, hallå. Okej. Så. Kolla hur nere så ser det. Ska jag kolla? Jag gör så här hela tiden tills du tagit en bild. Så. Ja, så, nu försvann Pearl. Har försvunnit. Nej, hon står där, jag lovar det. Det är otroligt kvar. Hon är kvar, inga problem. Nope, she's gone. Ja, jo, men som sagt, det blir lite buggigt här. Och sen så var det ju det här nya setet. Det måste vi gå in i garderoben och kolla på. Just det. Oh, kika det här. Kolla vad fint. Nej, men alltså, ja, men du kanske inte ska vara den som provar. Jag hoppar på dig igen. Åh, snyggt. Men nu behöver jag... Jag behöver en
Ja, vad behöver jag för färg på hästen till det här? Inte en brun i alla fall. Mycket elegant. Alltså jag älskar ju dessa rak med lite fluffis. Ja, det är fint. De är ju fina. Men alltså, den ena var träkolsvart och den andra var grafitgrå. Och så finns det benlindor till det. Och så finns det, om man bara har... De andra var också jättefina. De är utan fluff. Ja. Alltså, de här som skulle vara... Och så finns det kläder till också. De ser nästan blåa ut på min häst. Och jag gillar hjälmarna. Och det är hjälmar också. Ja, det finns det ju hela set. Alltså, typ dressyrset. Åh, titta, ja! Jag trodde det skulle vara hatt. Därtill bara hade jag fått för mig ett som det var... Nej, det var hjälm. Åh, vilken fin. Ja, jag gillar den mörkare hjälmen. Det var jättefint. Ja, då, snygga. Jag gillar den här ljusgrå kavajen. Med svart på... Vad heter det? Är det inga ridbyxor till? Nej, det var lite udda. Jag tänkte också att jag skulle ha det sånt typ en... Oj, nu försvann det. Det finns det ju, går ju bra med en, vilken som helst av alla en miljard vita ridbyxor som finns. Jo, men precis. Så man kan ju ta det är nästan skönt att det inte är ridbyxor. Ja, men precis. För då känner man bara att man måste köpa mer. Ja, precis. Men alltså, det där är inte så fel. Men jag skulle nog ändå inte vilja ha tröjan. Nu ska jag försöka sno tsunami för dig här. Nej, inte tsunami. Här har vi Home, bredvid tsunami. Så fint, ja. Har du en häst till här inne? Men va? Ser inte du Home? Nej, det är bara tsunami. Ja, men Home står här bredvid. För de... Nej, det är Home. Förlåt. Det är ju Home. Det är tsunami jag inte ser. Ja, tsunami är den bruna. Home är den grå. Okej. Ja, men Home är det var faktiskt Nemo som fixade till mig medan jag låg på sjukhuset. Åh, så söt. Ja, så heter hon Home bara för att det var när jag skulle komma hem. Ja. Det var jättefint. Bästa draket. Ja, jättesöt. Ah, det är när du hoppar upp som de blir dubbla. Som de var då? Som de blir dubbla. Jaha, okej. Nu är jag fast. Hon var helt normal ända tills du kom in här, okej? Allt är mitt fel här. Gör det med dina hästar. Ja, men Hon, jag vet faktiskt inte vad Hon ska vara. Alltså, ganska ung skulle jag säga. Ja. Alltså, typ ynglig vuxen där någonstans. Ja. Jag tror jag skulle säga yngling. Ja, det tycker jag. För det var inte jätte... Alltså, det var jättelänge. Det var... De här hästarna var ju på öppet hus. Ja. Så... Det är länge sedan. Det är länge sedan, men för mig är det ju liksom... Ja. Hästen är ju ny för mig. Ja, jag vet. Så, ja. Och sen så Home, så har jag liksom dividerat om det ska vara ett stort, om det ska vara Valak. Alltså det, jag tycker det är antingen en ung Valak eller ett stort, skulle jag säga, som kanske har något mer år på nacken. Okej, okay, men en ung Valak får det bli då, för det är en yngling. Så det är en ung Valak, för det måste vara en Valak bara för att hon står i samma box som Tsunami, och Tsunami är ett stor. Vi ska inte ha några bebisar här nu. Nej, det går inte. Nej, de båda är ju arabhästar också. Så, det skulle vara, gud vilka söta, vilket söt för de skulle haft ändå. Nå. Ja. Du får starta ett arabstuteri här. Ja, får jag skaffa ett extra stall endast för araber. Nästa uppdatering står det väl? Föl. Vi vill ha föl. Vi vill kunna göra egna hästar. Alltså jag skulle ju faktiskt betala för det istället. Ja, men det kunde vi väl göra. Ja, och visst, jag, det skulle inte ens göra någonting om det var liksom samma
Åh, detta var ju den här som vi köpte likadana. Åh, nej, de var inte likadana. Har du glömt det? Du tycker de var likadana. Var, hade vi inte olika färg? Jo, sa, vi hade olika färg, men de var så lika. Likadana. Det var bara det att du gillade den och jag gillade den andra. Så var det. Ja. Så. Just det. De behöver säkert lämnas. De behöver också. Men vad ska de vara? Den heter Corny. Corny. Alltså, gud vad jag är dålig på namn. Corny, men det, alltså, den är lite sådär corny, lite skämtsam sådär häst. Så... Alltså, jag gillar de här hästarna. Ja. Typ antingen en liksom äldre corny som fortfarande är lite sådär sprallig. Mm. Eller en ung då. Lite vuxen väl? Ja, vuxen får den vara i alla fall. Vuxen, men vad ska det vara för något? Ska stor? Det är ett stor. Jag tycker det är stor. Nej, för det skulle kunna vara yngst också. Jag skickar dig en härlig bild så kan du fundera på det. Gud, vad har det hänt? Vad har nu hänt? Samma som alltid. Ja, du blästar igen. Oj, oj. Ja, men den är... Den är ju lite corny, okej? Ja, definitivt passar jättebra. Nej, men alltså det får vara... Corny får vara en hingst. En vuxen hingst som är lite corny. Det tycker jag låter jättebra. Ja. Kan man göra det på de gamla också? Alltså de här urgamla som du står vid just nu. Jag tänkte att du skulle testa. Det måste du kunna. Ever be. Han måste ju vara evig då. Alltså, jag menar, han är ju, ja, precis. Det har man ju. Ja, nej, men det gick. Det gick. Ja. Men har du någon med något riktigt, riktigt dåligt namn som du ska byta? Evig hingst. Everby. Han har alltid fått vara ett gammal hingst som har fått så stå där. Okej. Okay. Helene. Jag har faktiskt velat byta namn på... Ta nu fram ditt skämmigaste namn. Ja, men det var inte jag som döpte, tror jag. Det måste ju vara någon av de äldre när man var tvungen att vara så här totalt låst vid namnen. Ja, det kan jag göra. Jag får kolla här i hagen. Men kan de inte heta Foxy nu? Kan de inte? Nej, men alltså, jag menar att det kan de väl? Ja, om Fox finns som första. Jo, det finns det. Men då så. Visst finns det Y? Ja, för det fanns ju inte bara Y. Nej. För mitt engelska fullblod heter Fox Chai. Bara för att det inte fanns förut. Just. Ja. Ska du läsa lite Starcoins? Foxshy. Här har vi den. Jag vill se om det finns. Hoppa upp på det först. Så hoppar vi ner. Nu är det väl två större än någon, tror jag. Jajamän. Det är bra. Ja, precis. Okej. Men alltså, okej. Foxy, men... Okej, så då kan man bara klicka på namn där. Oj. Ja, det gick. Då kommer hela den där bytet ut. Ja. Lucky Nugget. Nej, men den ska fortfarande hitta den som den hette. F, A, B, C, D, E. Oj, det gick fort. Fox. Jag kan inte hitta. Jag står här vid bilden och väntar på att den ska ändras här nu. Ja, men eller hur? Om jag bara hittar allt typ här. Där, Fox.
Och nu ska vi hitta ett y. Det är väl långt ner. Långt ner. Foxy, yay! Okej. Okej. Undrar om den ändras. Ändrar sig? Den ändras inte för mig. Nej, inte ändras mig heller. Plocka ut ditt box eller någonting. Jag är ju fullt med boxar nu. Det ser inte ut så, men jag har ju liksom folk liksom i... Nej, men... Ja, just det. Men ta ut den i hagen igen och sen... Tillbaka sen. Jag kan göra så här. Så. Nu så. Yes. Foxy. Ska vi kolla om de här notarierna ens är kvar eller om de är helt borta? Vilka då? Ja, de där man bytte namn förut. Ja, det får vi kolla. Det fanns ju en i Fort Pinta. Japp, det ska jag. Då möts jag där, för du kommer ju hoppa ut vid ditt. Ja. Rätt röstall. Ja. Det här var Miranda. Hej. Oh. Jag såg att det var flera som loggade in. Men det är spännande. Alltså det är jättekul faktiskt. För man kan ju ge hästarna mer en identitet. Eller vad man ska säga. Ja, nu blir det ju... Nu kommer alla vara så här... Men den är online och den är online. Varför svarar de inte alla in i sina stall? Och bara, ja, men vänta, det här är nog en... Ja, det är eller hur? Är detta stor? Vad läker det? Alla så, vad kan du hjälpa mig? Nej, men alltså, jag tycker de viktigaste är ju liksom, om man har nu, som till exempel, om man är med i en klubb så tycker jag ju att uppdateringen är alltså den är ju mest, vad heter det? Viktigt. Det ger ju mer om man är med i en klubb och har typ en klubbhäst, ja, om man har om man har en sköthäst som typ jag har sina med och sen en grej, liksom, då har man ju någonting liksom att man vet på att ungefär hur gammal den är och så vidare, och då kan det vara jätteroligt att se det. Ja, precis. Och, så. Och sen kommer jag ju självklart göra det med hästar som man köper. Okej, men vad var det? Det var här borta, va? Här borta. Jag ska se om man kan byta namn på det vanliga sättet som jag gjorde förr. Eller om jag tar bort det helt. Han sitter där. Han är kvar, men han kanske... Ja, nu ska vi se. Du byter namn på din häst. Vad heter den? Atom här. Ja, då förstår jag. Tack då. Ja, för han är lika förolämpande som vanligt. Lika förolämpande. Men man kan alltså fortfarande gå och byta namn bli här. Bli förolämpad. Man kan gå och bli förolämpad. Om du vill bli förolämpad kan du fortfarande gå hit till ett ställe och få pinta. Och jag tror man kan göra det i Silvergled också någonstans. Silvergledin. Ja, det går att göra det i Jarlaheim också, vet jag. Ja, och Jarlaheim. Och nu till, vad var det? 4 april, tror jag, va? Så... kostar det bara 65 stakorgens att byta istället för 135, tror jag det var. Ja, det är ganska dyrt att byta. Ja, så det är ju ganska dyrt att byta namn. Så har du hästar nu som du liksom bara, gud, det är den hästen ågrar jag att det heter så. Ja, det kostar 135 förut. Nu kostar det bara 65. Så passa på. Ja, precis. Om det är någon häst som du liksom tycker om men vill inte rida för att namnet är så hemskt. Därför är det så jobbigt att köpa hästar. Man måste hitta på ett bra namn. Ja, men eller hur? Och sen så står man där och så har man bara, det är ju fint. Men jag har redan en häst som heter så. Typ, liksom. Så det, ja. Nej. Men det, jag gillar uppdateringen faktiskt. Mm, jag med. Ja, jag tycker det är en rolig grej. Bara för det är någonting som är, jag gillar ju att spela på lite mer verklighetsbaserat, om man säger så. Så jag tycker det är kul när de lägger in sådana här små saker som ålder och att man kan göra mer grejer. Visst, jag är lat och har stallhjälp, men det kan man faktiskt ha i riktiga livet också, okej? Okay? Nästa gång någon frågar, vad ska jag göra i Star Stable? Det finns inget jag kan göra längre, så kan du säga åt att sköta hästarna. Ja, men precis. Vad kan man göra? Det finns inget jag bara tar bort stallhjälpen och sköter hästen.
Nej, men typ det enda som jag tyckte var lite dåligt är att det står yngling. Så, för mig är det verkligen en ung pojke. Ja, de kunde faktiskt, fast unghäst liksom. Vad är felet med att skriva unghäst? Det undrar jag. Varför kunde de inte skriva unghäst? För det är väl ganska, är det något fel med det ordet? Eller liksom, ja. Det kan ju det enda som jag kan tänka mig är... Alla är väl hästar? Ja, men det är ju en häst. Och det är en ung häst. Vad är felet? Nej. Så det, alltså, det är det enda som kanske stör oss lite. Men man kan ju inte vara allt här i världen. Det har vi ju lärt oss väldigt med tiden. Om man vill vara ännu mer cool så kan man faktiskt säga, kan man även säga remont för en ung häst som är under utbildning. Alltså. Fast då vet ingen vad de menar. Nej, du är lite för begåvad ibland. Ja, eller hur? Ja. Men det var jättekul. Skojigt att kolla på uppdateringen tillsammans med dig. Ja, men det var det verkligen. Och jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på oss galningar. Springer runt här. Härligt att du är tillbaka, Zoe. Ja, nu jäklar ska jag inte åka iväg på något jäkla sjukhus igen. Men nu räcker det. Nu räcker det. Nu är jag tillbaka och jag hoppas att det blir fler sådana här. Och förhoppningsvis tillsammans med du. Bara för att vi spelar ofta tillsammans. Så ja, ni kommer säkert att se oss igen. Och ha en fortsatt trevlig dag allihopa. Ha det så bra. Hej då. Hej då.